kanske 260. Väldigt, väldigt kraftigt 12-tums. Ett väldigt kraftigt 12-tums element. Krallig spider inuti också. Här ser man spidern inuti. Och en jättestor talspole. Som man kan skjuta här nere. En riktigt fet. Och upphängningen. En sån treveckad upphängning. Yes. Finns både 4 och 8 om. Det finns på www.billen.se.